Samhällsvetenskapsprogrammet passar dig som vill läsa vidare efter gymnasiet och som är intresserad av hur samhället fungerar och styrs, både här hemma och ute i världen. Här får du en bred utbildning som gör dig både allmänbildad och väl rustad för fortsatta studier. Du läser samhällskunskap, psykologi och språk, lär dig ett vetenskapligt förhållningssätt och tränar dig i att läsa, skriva och tala om världsfrågor och vardagsproblem. Det här programmet har tre inriktningar: beteendevetenskap, medier, information och kommunikation och samhällsvetenskap. Du som väljer beteendevetenskap fördjupar dig i hur människor fungerar, utvecklas och kommunicerar i samspel med varandra. Du läser också om ledarskap och kan utveckla din egen förmåga att leda andra. Du som väljer medier, information och kommunikation får istället lära dig om mediers roll i samhället och att utveckla ditt kritiska tänkande. Du tränar på att använda film, foto och text som kommunikationsmedel i olika kanaler och blir medveten om hur medier påverkar oss. Du som väljer samhällsvetenskap fördjupar dig ännu mer i samhällsfrågor och människors livsvillkor, både på lokal och global nivå. Du tränar dig också på att hitta din egen uppfattning i olika frågor och att möta andras åsikter. Välkommen till oss på samhällsvetenskapsprogrammet.